Julen är uppfunnen. Nej. Raymond. Raymond Mattsson. Jag är här nu. Och vem är du? Jag är julens spöke. Jag är här för att du oroar dig, Raymond Mattsson. Du oroar dig för att julen inte finns på riktigt. Och för att du inte kommer få några julklappar. Och jag ska visa dig att du har helt rätt. Du kommer inte få en julklappsjävel. Du har gjort så mycket fel i år. Kom med mig upp nu så ska jag visa dig vad du har gjort. Som gör att du får lära dig helt utan julklappar. Du har allt för mycket dialog för att vara seriös. Kom nu. Okej, på spåret börjar om 5 minuter. Ja. Ska vi se det eller? Nej, det ska vi inte. Det går en dokumentär om smurfarna. Ja. Okej. Okay. Ja, visst. Den vill jag se. Okej, okay. Vilken kanal? 5:an. Då tar vi smurfarna. Mm. Här har du din första synd, Raymond Mattsson. Här, om Mattsson hade fått se på spåret som han ville. Då hade han vetat 2 månader senare var Säffle ligger. Haft en naturlig öppning till den här söta tjejen. De 2 hade blivit ihop, fått 4 barn. 3 söner och en dotter. Dottern hade kommit på det perfekta receptet på Mickelsmäls must. Och sålt miljoner. Era släkt hade varit rik för resten av framtiden tills jordens undergång. Och det är ditt fel. Vänta här. Nej, det är ditt fel. Nu går vi vidare till nästa minne. Va? Du ser! Vad? Ja, men spela inte dum! Du höll i ledhandtaget på vägen ner, erkänn! Det gör väl vilken vettig människa som helst. Det sliter på handtaget, förstår du inte det här, Raymond Mattsson? Varje gång någon använder ledhandtaget så sliter det! Och i det här fallet ledde det till att handtaget sen 45 år senare gick av. När en kille som heter Stefan höll i det och ramlade! Så att han fick ha gasbindan på foten i 2 dagar! Men alltså seriöst, det här låter jättedumt. Nej! Spela inte oskyldig, det här är ett brott! Nu går vi vidare till nästa minne! Oj, ursäkta, en gång till. Nu går vi vidare till nästa minne! Alltså, nu fattar jag verkligen ingenting. Men vadå fattar ingenting? Tant Gunnarsson satt i sitt fönster där borta och tittade. Och såg att du ramlade och var rädd i flera sekunder att du hade skadat dig. Är det ställt? Va? Du är helt olärlig, Raymond. Nu tar jag dig vidare till sista stationen. Nu har vi kommit till resans slutstation här. Raymond Mattsson. Hoppas du har lärt dig en läxa. Jag fattar ingenting. Jag tycker inte jag har gjort någonting dåligt. Så du tycker inte att de här grejerna jag visade dig var saker som skulle göra att du inte har rätt att få någon julklapp? Definitivt inte. Jag tycker... Bra, då har du ju lärt dig det här, Alexa. Fatta, jag blir så jävla irriterad för det här. Alltså, du är typ världens snällaste människa. Så jag inte går och kring mig. Nej. Jag ska inte få någon julklapp för jag är så jävla elak. Vem är du då? Jag är jultomten, fattar väl. Ho, ho. Du är så jävla kär. Gå och lägg dig här. Gå och lägg dig. Så, ner med dig. Bra. Lägg dig på rygg, det är bättre. Ho, ho. Har du skägg? Ja, jag vill vara lite fin. Hoppa över några dagars rakning bara. Tjo! Ho! Hörru! Vad gör du? Julen existerar. Man Va? Kan vara normal, snäll. Vad fan snackar du? Det är jättehärligt. Ja. God jul på er. God jul, era nötter. Ska vi se Kalle nu, eller? Ja, vem är julvärd då? Det kan ju inte bli sämre än förra, i alla fall. Jag vet inte, han var ganska bra när jag tänkte efter. Vem var julvärd förra året? Claes Eriksson, tror jag.